So we are entering the house where this family is living right now. This is the place, and this is the tent where the family is living under, since they have been deported to Afghanistan. Salam. So this is the equipment they have, and this is the temporary tent or shelter they have been living in since they have been deported to Afghanistan. Hej, jag heter Mustafa och vi har blivit sent tillbaka i Afghanistan 2 månader för, och situationen i Afghanistan är väldigt farlig och det är inte tryggt för oss i Afghanistan, och vi kan inte bo här för vi är rädda för att det är massa terrorbomber, kanske varje dag det kommer en terrorbomber, och vi är rädda för det, och nu så bor vi här. Och vi har inte något hus att leva i eller att bo i. Och så mor min och syster min har celiaki. Och vi måste spisa glutenfri bröd. För bägge de två är sick. Ja. Och det finns inte glutenfri mat i Afghanistan. Ja, också de två, bror min och syster min, har epilepsi. Ja, och han, brodern min, har allergisk och han klör sig hela tiden. För han har allergisk och vi tränger hjälp. Var så snill. Tack. Hej, jag heter Sara. Jag är 8 år. Jag har epilepsi och celiaki. Var så snill, hjälp oss, tack.